lopp, eller på varje distans ska jag säga, så tar man dessutom två olika simmare till dopingtest. Nu ska vi följa Sara Sjöström. Den första semifinalen på 100 meter fjärilsim. Sara Sjöström, 14-åringen, som gjorde 58-88 idag och som är i närheten av det svenska rekordet som Anna-Karin Kammerling har. 14-åriga Sjöström är redan bättre än Johanna Sjöberg någonsin var på detta som var Johannas specialdistans. Ja, nej, men hon har haft en fantastisk utveckling, den här unga tjejen. Jag är mest nyfiken på vad det var för godis hon har laddat med. Kan det vara saltat fiska? Det är ingenting för dig. Det är ingenting för dig. Låt henne nu få äta det. Det är ju påsk. Skulle inte hjälpa mig alltså. Ja, jag tror hon slår svensk rekord här. Martina Morazova har bana 4 och rutin. Sara Sjöström har aldrig summit en semifinal förut. Har bana 5. Det skiljer 2/10 på de här damerna idag. Morazova född 76, Sjöström 93. Då hade Morazova redan vunnit ett antal medaljer. Titta också lite grann på Jedrzejczak, OS-2:an på distansen i Aten. På 100 meter har Jedrzejczak alltid varit tvåa. Hon har aldrig vunnit. Hon är den ständiga tvåan på 100, men hon har ju ett OS-guld på 200 och VM-guld också. Så Jedrzejczak bana 2, Morazova bana 4 och så Sjöström bana 5. Semifinal nummer 1. Saras tid i försöken, den tredje bästa. Sara Sjöström använder friidrottsstarten. Och tappar inte någonting, framförallt inte på Morazova. På de gula ledarbanorna alltså. Morazova, Slovakien, Sjöström, Södertörn, Sverige. Sara hade idag en öppningsfart på 27:55 på den första längden. Det går snabbt på bana 1. Där har vi Kovacs ifrån Ungern. Det är Emily Kovacs. De kommer inte riktigt rätt in i vändningen. Sjöström är trea på 27:73 vid 50 meter. Lite långsammare, 2/10 knappt än i morgonsimningen. Men hon är bra med när det är 25 meter kvar. Hon är på väg upp. Ja, hon är på väg i ledning. Hon kommer att vinna det här. Sara Sjöström, 14 år, vinner sin semifinal. Hon drygar ut ledningen. Morazova är en halv meter efter. Svenska rekordet, 58:71. Sara Sjöström gör 58:38. Det är inte sant väl? Vilket lopp! Hasse Bergqvist applåderar. Det är han som var förbundskapten. Det är han som har tränat Kammerling i alla år. Nu har vi en 14-åring som är snabbast i Sverige. Och 58:38. Ja, öppningen, vad är det vi ser? Ja, öppningen var precis lika bra som i morse, men hon kom inte riktigt rätt in, så att sätter hon vändningen rätt så kan hon faktiskt knapa ytterligare några tiondelar. Vilket lopp hon gör. Morazova är tvåa. Jedrzejczak är sist. Utklassad av denna 14-åring.